Tjena! Välkomna till Sparbanken Lidköping Arena. Den här veckan är det superveckan. Häng med, ska vi kolla lite. Ja, den här superderbyveckan ska vi ladda på riktigt ordentligt. Vi har laddat upp med ett extra öltält här utanför där man kan käka en fantastisk god chili con carne. Och till den så kan man ta en kall dryck, vad man vill. Det finns allt från cola uppåt. Det är tältet, det kommer vi bygga här utanför. Här kommer vi docka på ett tält. Härliga 250 kvadratmeter kommer fyllas med värme, element, med livemusik och med mycket god mat och dryck. Så passa på att komma hit på fredag. Klockan 17 öppnar vi och det kommer bli en riktigt härlig supervecka. Nu ska vi upp och ta superlunchen. Okej, hur ska vi börja ett superderby på bästa sätt? Självklart genom en superlunch här i våran superfantastiska restaurang, Restaurang Villa. Och då kommer vi ladda upp med intervjuer inför det här grymma derbyt. Det ska bli fart och fläkt och det ska smälla på isen rejält. Men först så kommer vi tanka av spelarna senaste läget inför matchen. Det blir två sittningar. Man kan komma 11.45 till 12.30 eller 12.30 till 13.15. Och så blir intervjuer då med Daniel Andersson, med Johan Sixtensson, med massa andra spelare och intressanta personer inför det här superderbyt där vi laddar på inför den tuffa kampen mot Vänersborg. Vi ska klara om. Kommer ni med? Det här inne händer superderbyt 2016. Villa Vänersborg, du kan inte missa det. Du kan heller inte missa våran fantastiska supershop. Det är fantastiskt. Och den här nya mössan. Den är precis rykande färsk. 20% rabatt, bara för er som kommer hit. Och det är årets julklapp. Okej, vi sammanfattar. Vad har vi? Supermatchen, superderbyt, supertältet där man kan äta en supergod chili. Vi har superlunchen där man kommer få superbra information om matchen som är på kvällen. Det kommer vara intervjuer, man kan boka sig två olika sittningar och ni hittar information om det på vlbk.se. Och ni kan boka direkt på 0510 77 12 15 hos vår superkrögare Pierre. Och sen så har vi då superpubliken. För er som kommer så finns det ett supernice erbjudande på våran supermössa. 20% rabatt. Och så högsta utdelningen för året kanske då på våran 50-50-lott. Superutdelning! Det kommer bli en superfest!